Under tiden gjorde Jonas och Hector allt för att förbereda dagens rymdsändning. Färdig! Ha! Vem är bäst nu då, Jonas? Vad trött jag blev. Färdig först av alla. Ja, jag valde att korta lite i själva orden. Ja, jag ser det. Jag kan skriva om. Du vet vad? Det var jättebra. Jättebra. Nu tycker jag du skulle kunna springa där och hämta lite pärmar och penna och sånt till mig. Visst, pappa. Nej, men du. Och så inte pappa. Samtidigt gjorde Ulf och Valin sitt bästa för att stoppa ön från att driva. Okej, Valin. Håll i dig, för nu stannar ön med ett ryck! Tillbaka till ritbordet. De var just på väg tillbaka då Ulf gjorde sitt livs kanske häftigaste fynd. Hej, lilla vän! Hej, du! Kom till farbror Ulf! Kom till mig! Kom då! Ja, kom till farbror Ulf! Kom! Titta här! Jag har en banan! Kom då! Okej, mina förslag. Lisa Marklund, Ulf Lundell och Bukowski. Okej, alltså vi sänder ju om 10 minuter. Det är skitbråttom. Snabbare på. Kom så. Ulf, rätta mig om jag har fel här. Ibland är det jag som ser konstigt. Är det en gris? Det är en gris, ja. Kom då. Ja, men för helvete, Ulf. Det här går ju inte. Skäll inte på honom, Jonas. Han fångar den helt själv. Ja, visst. Jag har försökt prata med honom, men han vill inte lyssna på mig, pappa. Nej, inte pappa. Ulf. En gris, det är inte som en liten hundvalp. Du måste ta hand om den och mata den varje dag. Är du redo för det? Fast nu har den redan blivit präglad på människor. Släpper jag ut honom nu kommer han inte klara sig själv. Okej, jag säger, Ulf, du får behålla grisen. Så är den biten löst. Men sen måste vi lösa det här med ön som driver. Är det någon som har någon som helst idé, så kom med den nu. Titta! Titta! Va? Äter du pappor, lille grisen? Det är ju jätteäckligt. Kom så du får en banan av farbror Ulf istället. Jag ska bara smaka lite själv. Jättegod banan. Jättegod. Ja, men så är det. Jag har en provsmakar.